Då ska jag beräkna utan räknare. 7 5 delar multiplicerat med 2 delar. Ehm. Och Här kan man göra på lite olika sätt. Det första alternativet det är ju att multiplicera täljaren med varandra, nämnaren med varandra och sedan förenkla. Problemet med den här metoden, eller det här valet, då man gör det är att man får en ganska så stor nämnare. som kan vara besvärligt att förenkla eftersom att man inte får använda miniräknare. Så det man skulle göra här och det som är att rekommendera det är att försöka förenkla täljaren och nämnaren. Så här har ju en sjua och här nere i nämnaren har jag ju 21. Och 7 och 21 finns båda i, i sjuans multiplikationstabell. Eftersom 7 multiplicerat med 1 är 7 och 7 multiplicerat med 3 är 21. Så jag tar och delar 21 med siffran 7. Det går 3 gånger och 7 dividerat med 7, det går en gång. Så kvar här då, det är att jag får 1 multiplicerat med 2 som är 2 och sedan 5 multiplicerat med 3 som är 15. Så svaret är 2 15 delar.